till Iran där protester återigen blossat upp. Och enligt uppgifter som då AFP rapporterade om tidigare så har säkerhetsstyrkor skjutit mot demonstranter i Masajina Aminis hemstad Saqqez. De här bilderna är mobilbilder från staden som visar tusentals sörjande. Enligt shia-muslimsk tradition så ska man ju då samlas på den 40 :e dagen när en anhörig har dött. Och idag är det 40 dagar sedan Mahsa Amini dog då efter att ha gripits av sedlighetspolis, som då ansåg att hon inte hade burit sin slöja. korrekt. Familj och vänner har av regimen inför det här då varnats för att sörja offentligt eftersom man har befarat då eller varit rädda för att nya protester skulle kunna inträffa. Det finns också bilder från Teheran då där det även där har rapporterats om demonstrationer och protester. under kvällen. Lisa Grenfors finns med oss nu. Det här är dagsfärska bilder. Vad vet vi om vad som händer just idag? Ja, det är ju fortfarande svårt att få en helhetsbild över Iran och det beror ju också på att internet i princip är nedstängt. Det vi får ut är ju de här korta klippen. Men det har varit demonstrationer på flera håll i Iran. och När det gäller Kurdistan, alltså regionen då där Mahsa Amini kommer ifrån hon var ju kurd, så har det varit många städer där det har varit strejker, folk har inte gått till jobbet och också demonstrationer. Och där har ju återigen kvinnornas slagord – kvinna, liv, frihet låtit genom gatorna och på i byarna. Hur skulle du beskriva regimens svar? på det här? det Ja, om man ser tillbaka till hur det har varit under de här 40 dagarna så har man ju svarat med våld och med gripanden. Det är ju svårt att säga hur många det handlar om. De siffror som figurerar är ju 250 döda och 13 000 eh, gripna. Eh, och man har ju nu också inlett eh, rättsprocesser. I Teheran eh, har man kommit ut med uppgifter om att det är 600 personer som ska ställas inför eh, rätta. Fyra stycken hotas till, med dödsstraff på grund av, på grund något sätt inblandning då i de här demonstrationerna. Och hur fortsätter människor att sluta upp med och för varandra? Ja, som vi ser här nu idag så har man ju då, i solidaritet med Massa Amini och med hennes anhöriga, slutit upp med dem i att protestera på olika håll. och det, för det är ju så att Hennes närmsta anhöriga har ju inte kunnat gå till graven. därför att som Vår kollega Terese Kristiansson som träffat Aminis kusin i Irak här för någon vecka sen, i den kurdiska delen av Irak. Så som han har berättat för henne så så är det ju alltså det att föräldrarna sitter i husarrest och kan då inte delta i den här väldigt viktiga sorgehögtiden som 40 dagar är. Och Vad kommer fortsätta hända ikväll, tror vi? Ja, I Teheran och i hela Iran? Ja, alltså man har ju manat från många olika håll bland, bland de som då är engagerade att, att fortsätta till protester. Och, eh, saken är ju den att den Det här har ju pågått under en lång tid. 40 dagar är en lång tid. Ja, Om man jämför med andra protestvågor som eh, har skett. Eh, och de fortsätter ju nu. och eh, En del av de som är engagerade är ju också stärkta av att sanktioner har införts mot Iran eh, från EU nu senast, men USA har ju också gjort det eh, tidigare. Tack så mycket Lisa Grenfors.